Jag är Torbjörn Lundström. Jag är knivmakare på heltid sedan 2014. Jag är född i Norrbotten, mellan Kiruna och Gällivare. Jag har ju alltid gjort kniv, framförallt så var det jaktknivar till att börja med. Sen har jag ju kompisar som är restauratörer här i Åre då, som driver restaurang och sånt där som man har kommit i kontakt med. Jag jobbar lite grann åt dem. Och sen är en kompis till mig som startade Färviken, Hans-Erik Laban, som tjatade på mig då, jag skulle göra kockkniv. 2013, då gjorde jag 5 kockknivar till kökschefer och grejer här i Åre då. Jag vet att det fanns ett jäkligt bra stål här i Sverige som är ett pulverstål. Och då vill jag kombinera alltså ett vackert stål med en fruktansvärt bra egenskap. Allt trämaterial är ju lokalt hämtat. Jag har kompisar som är mycket ute i skogen, jag går själv ut och plockar ganska mycket. Mina kunder får välja mönster på bladet. Det är det enda. Sen kan du ha önskemål. Framförallt att vill du ha ett mörkt skaft eller vill du ha ett ljus skaft. Så långt sträcker jag. Sen komponerar jag mina knivar efter materialet som jag har. De förutsättningarna. Jag gör ju alltså en nordisk produkt. Så givetvis om det finns ett stål i Sverige som är riktigt, riktigt bra. Så är det ju självklart. Och det är därför jag inte gör en japansk touch på knivarna. Jag gör inga japanska handtag. Det får andra göra. Utan jag vill ha den nordiska stilen på dem. Det finns nog inga begränsningar egentligen. Och jag tror att stålet är en sån utmanande produkt att jobba med. Så att jag tror många som testar, provar och hittar olika möjligheter att kunna utveckla det hela. Och nya produkter och vad du kan använda det till. Så jag tror det kommer att fortsätta utvecklas på massor med saker.